Jag kommer inte hålla tillbaka någonting. Det går inte, det är min personlighet. Det är helt omöjligt. Ja, så säger bloggdrottningen Katrin Zytomierska om höstens idolsäsong då hon återigen ska leda Idols eftersnack på TV400. När hon ledde programmet förra året var det många svarta rubriker om den så spontana och frispråkiga programledaren. Ett av alla storbråken som blossade upp var det mellan Katrin och idoldeltagaren Lulu som slutade med tårar. Nu har jag vant mig, det var första gången för mig förra året. Jag hade aldrig gjort varken direkt sen TV eller TV liksom på riktigt. Så att nu vet jag liksom att säger man, alltså man behöver säga eller göra otroligt lite för att det ska bli väldigt, väldigt stort. Och det vet jag i år, det visste jag inte förra året. Är du orolig för den här säsongen och hur det kan bli hanterat nu? Nej, jag är inte orolig för att jag kommer inte ge lika mycket av mig själv. Det är ju tyvärr det som blir konsekvenserna av det som hände. Att jag kommer inte alls vara lika liksom, öppen och intresserad av att prata med pressen som jag var förra året. För jag är en väldigt öppen person. Jag tycker det är skittråkigt med folk som säger ingen kommentar eller som inte vill prata med pressen. Jag försöker alltid att liksom dela med mig och ge. Jag vet ju att alltså det tidningarna vill ha, det är ju sköna one-liners, roliga citat. Jag har alltid försökt att leverera det. Kommer inte göra det på samma sätt i år.